Ett krig mellan grannar utkämpas i höghus, villaområden och på landet. Det är hårda ord, anmälningar till myndigheter, sabotage och misshandel. Många mår mycket dåligt, men konflikterna tycks bara bli värre och värre. Grannfejden gör det som alla misslyckas med, försöker mäkla fred. Med hjälp av landets skickligaste medlare. Kvällens uppdrag, kriget mellan hundägare och hundhatare i en by med 400 hundar. De har ju redan bestämt sig, känns det som. Biter de mig, då får de hem en dörrmatta. Det är okej att det är jobbigt och det är okej att man blir både ledsen och arg. Jag trodde att det här var över. Vore mor tillåter ska jag skjuta bort hundägarna. På väg ner till byn Laxforsen. Det ligger utanför Kiruna, 15 mil norr om polcirkeln. Det här är Sveriges hundtätaste område. 150 människor bor här, men det finns 400 hundar. En del av människorna har tröttnat på att hundarna ylar och skäller hela nätterna. Hundägarna å sin sida tycker att det bara är förföljelse och påstår att de andra håller på att försöka förgifta hundarna. Det här programmet handlar om en strid mellan hundälskare och hundhatare. Vi har landat vid Laxforsen en mil utanför Kiruna och vi tar oss till den del av byn där det värsta bråket mellan hundägare och hundhatare rasar. Efter den vägen finns det tre hundgårdar med sammanlagt 48 hundar och ett 20-tal familjer klagar över skällande och ylande hundar. Allihopa är emot hunden. Allihop? Allihop. 20 stycken är vi runt omkring. Vad är det som händer här då, som är störande? Det som händer är att det är liv både dag och natt och när som helst. Det har ingen betydelse om det är lördag eller söndag eller måndag förmiddag eller mitt i natten. Det är liv jämt. Har du snackat med dem om någonting? Jo då, de sa åt mig, stick härifrån gubbjäveln så vi får köra med hundarna. Lars Niemi och hans familj står inte ut längre med hundskallet från granntomterna. Det är den tredje familjen som flyttar på grund av hundarna. Jag orkar inte med dem mer. Det är på grund av hundarna. De skäller och ylar ju dygnet runt i princip. Lars Niemi har mätt ljudstyrkan från skällande hundar. Här visar mätaren 100 decibel. Det är nära gränsen för vad som är tillåtet på en rockkonsert och betydligt högre än det tillåtna ljudet från industrier. Ja, jag står där och skiter på min gård. Det är inte första gången. Hej, Robban. Elisabeth. Hej. Hej, Börje. Hej, tjena. Hur är läget här då? Ja, det är åt helvete. Börje Lagerholm har bott i Laxforsen i 17 år. Han är sjukskriven gruvarbetare som snart hoppas kunna börja arbeta som kranförare. Han ägnar sig gärna åt att mecka med bilar. Hans sambo Elisabeth Simma arbetar som lokalvårdare i Kiruna men vill byta jobb och bli lastbilschaufför. Det går inte att sova med fönstret öppet inte. För att då blir du väckt hela tiden. Det är en väldigt infekterad situation här. Och det kan ju inte vara trevligt att bo så med grannar tätt inpå och ha den här missämjan. Nej, det har varit jävligt mycket. Och sen här en dag så börjar vi knalla efter vägen. Då var det spik hela vägen. Någon som hade bara spridit spik precis där hjulspåren. Vi plockade ihop ett par kilo spik. Och vars kommer det ifrån?
Men vem har slängt ut det då? Vi misstänker att det är någon av hundägarna. Vi vill inte direkt påtala någon, men jag misstänker för att han har hållit på med sånt virke med just de färgerna. Vita spikskallar. Tjena. Hej. Hej, Robban. Henrik. Hej. Kristina. Hej, Robban. Henrik Dahlström och Kristina Linder har bott här i 5 år. De har den största hundgården i den här delen av Laxforsen. Just nu med 26 hundar av en ras som är framavlad för att kunna dra hundslädar snabbt. En tävlingsgren som kallas sprint. Kristina har kört hundsläde sedan hon var 9 år och tävlar med sitt sexspann i det svenska landslaget. Hon arbetar med att köra växellok på LKABs bangård för malmtåg. Henrik arbetar som köksmästare på en restaurang i Kiruna. Han var en av landets mest framgångsrika hundspansförare. Men efter all kritik mot hundgården kände han sig tvingad att sälja några av sina hundar och sluta tävla för ett år sedan. Vi orkar inte driva 2 spann samtidigt, jobba heltid och samtidigt liksom på något sätt processa med kommunen och försöka hålla kontakten och vara trevliga mot grannarna också. Då. Så att vi valde att sälja bort 10-tal hundar ungefär, så att jag fick sluta med min tävlingskarriär. Är det något annat som har hänt här då, av så att säga fientliga handlingar och sådär er emellan? Ja, för 2 år sedan så hade vi 2 hundar som dog, lite halvskumt. Men ni tror att någon har försökt förgifta någon hund här alltså? Man vill kanske inte tro att folk gör något sånt, för det är inte djurens fel. De får vara förbannade på oss och komma in och skrika och börja bråka med oss, det kan de väl göra. Men ge sig på de här oskyldiga fyrbenta sakerna som inte ens kan försvara sig, det tycker jag liksom, om man ju gör det så är det jäkligt lågt. Allt de har sagt till kommunen kanske inte är sant. Vad tänker du på? Ja, de har ju skrivit någon skrivelse att hundarna lever om dygnet runt. Och jag vet inte, då skulle nog inte ens vi sova gott. Nej. Hundbråket i Laxforsen har valsat runt mellan olika myndigheter. I våras beslutade Kiruna kommun att ingen får ha fler än 5 hundar och att de ska hållas inomhus på natten. Men beslutet har överklagats av både hundägare och de som störs av hundarna. Så ett bra tag framåt hörs skällandet och ylandet. Det känns jättetråkigt att det har blivit så här i Laxforsen. Men det känns som att det har blivit så pass infekterat och att det går som inte på något sätt att jämka mellan grannar och hundägare. Börje och Elisabeth har störts av hundskall i 5 år, men aldrig talat med Henrik och Kristina. Nu råkar de gå förbi hundgården. Det är de hundarna som stör. Det är tråkigt att man inte kan samsas. Jo, men liksom när jag flyttade hit 89-90 fanns det inte en jycke här. Men var tycker ni då att vi med hundar ska få bo? Ja, hör du, det undrar jag också. Jag har hört att det fanns någonting uppe i Aptas. Kommunen driver fallen mot oss. Jo, men det är ju för att ni har så många hundar. 40 hundar eller 30 hundar kan ju inte vara straffet. Nej, men ska det vara så ska det vara max en hund per hushåll. Ja, men då tycker jag då får du ha 10 hästar på din bil. Skulle ni kunna tänka er att ställa upp på och försöka lösa det här med hjälp av professionella medlare? Ja, självklart. Självklart är det en möjlighet, tycker jag. Ska vi slå på det? Då skickar jag hit några. Ska vi slå på det? Ja, ja, men då gör vi det. Kommer medlarna att lyckas med att få folk och hundar att sluta skälla på varann här i Laxforsen? Det får vi se. Jag kommer tillbaka så småningom för att se hur det har gått. Konflikten mellan hundägare och hundhatare kan bli svår att lösa och vi väljer 2 medlare som är lämpliga för uppdraget. Hej. Hej. Terapeuten Jonas Gåde är från Göteborg. Jonas är expert på att motivera och hjälpa människor till förändring. Metoden innebär att allt är möjligt att genomföra. Det är bara en fråga om när. Förutom att hålla föreläsningar runt om i landet har Jonas Gåde terapisessioner både med enskilda och i grupp.
Han är rak på sak och väjer inte för att konfrontera sina klienter med saker de helst vill stoppa under mattan. Eleonor Lind är en av landets främsta experter på medling vid grannkonflikter. Hon är beteendevetare och utbildad i England till samtalsterapeut. Där arbetade hon 5 år med grannmedling. I Sverige har hon under 10 år utvecklat metoder för medling vid grannkonflikter, familjekonflikter, medling i skolor, på arbetsplatser och medling vid brott. Eleonor Lind arbetar för att medling ska bli en självklar metod för olika konflikter i samhället, inte minst vid bråk mellan grannar. Laxforsen ligger utanför Kiruna. Det är faktiskt smalt ställe i Torne älv. Och där finns det en herrans massa hundar. När du säger herrans, är det... Ja, det är 400 hundar ungefär på ett väldigt litet område, en by. 150 människor bor där. Och alla gillar inte hundar, och det är det handlar om här. Det är så att hundarna skäller på nätterna, och det irriterar sig många på. Men vad ska vi kunna göra åt hundarna? Ja, det vet jag inte. Ni kanske inte kan uppfostra dem. Får ni uppfostra ägarna eller öka toleransen hos dem som lyssnar på hundarna? Ja, så vi har 2 saker här. Det är ägarna. Mm. Som behöver prata med varandra. De har inte pratat med varandra överhuvudtaget. Nej, jo, det har de. De har skrikit åt varandra. Mycket hårda ord. Och det finns misstankar om det ena eller andra. De påstår till och med att hundägarna säger att de andra har försökt förgifta hundarna. Och de som inte har hundar och andra sen säger att de andra har saboterat för dem. Så steg nummer 1 är att försöka få dem att prata med varandra. Steg nummer 2 blir väl att kanske hitta någon konkret lösning då, eller förslag på lösningar. Så det blir väl en spännande uppgift. Ja. Lycka till! Tack! Det behöver du. Medlarnas uppdrag är att förmå grannarna i Laxforsen att prata med varandra och att komma fram till konkreta åtgärder som innebär att hundarna inte stör lika mycket som nu. Hundarna, vi har klagat på dem i flera år. Har inte hänt ett jävla nå. Alltså, de har ju redan bestämt sig. Känns det så. Hundarna ska bort. Nej, jag tänker inte ge mig. Det är olägenheter för mig att höra dessa jävla djur. Jag skulle vilja gå in lite mer känslomässigt på dem nu. Jag trodde att det här var över. Om det hörs hundskall i Kiruna ska man inte bli förvånad. Kiruna är en av landets hundtätaste kommuner med minst 5000 hundar. Det innebär statistiskt sett att nästan vartannat hushåll har hund i Kiruna. Bara i byn Laxforsen finns 400 hundar. Henrik Dahlström och Kristina Linder har 26 hundar. Men deras grannar Börje Lagerholm och Elisabeth Simma störs av hundarna och vill ha bort dem. Hundarna ska bort. Vi försöker och försöker, men det blir inte. Så, liksom aldrig, så blir det väl liksom infekterat och mer infekterat eftersom man aldrig pratar med varandra från allra första början. Nej, jag tycker det här lutar åt helvete helt enkelt. Nej, jag tänker inte ge mig. Läget verkar låst och Kiruna kommun och andra myndigheter har misslyckats med att lösa problemet i Laxforsen. Men igår lovade parterna Robert Aschberg att ställa upp på medling, och frågan är om våra medlare Jonas och Eleonor ska lyckas mäkla fred mellan grannarna. Grannar som inte ens kan tala med varandra. Så kommer medlarna till Laxforsen, byn där striden om hundarna pågått i 5 år. Det var härligt väder du bjuder på. Ja, verkligen. Men inte bara vädret. Det här med jyckarna är ju ett helvete för oss. Och sen det här jävla stanken. Nu märkte jag det verkligen när jag kom nära. Det är liksom, lukten sitter kvar även fast man går hem. Men vad finns det för fler? Vad är det för fler saker som händer när du blir arg därför att hundarna skäller? Ja, jag blir arg för att jag får inte sova. Mm, du får inte sova. Jag tycker att jag får inte den nattsömn jag vill ha. Det påverkar kanske också då? Eller? Ja, visst gör jag ju det. Mm. Och sen då när han blir förbannad, ja då flyger jag i taket och fräser åt honom som en katt. Jo, men ändå, jag vill inte ha hundarna här. För att jag är själv allergisk. Pälsdjursallergiker. Okej, okay, så det handlar lite grann om det också? Lite grann på den sidan också, ja. Men kan inte du berätta lite grann också, Elisabeth? Nu i vintras när jag var på väg till jobbet, då sitter det 2 hundar här alldeles vid infarten och skiter. Mm.
Men när hundarna kommer hit och skiter på gården och ägarna bara står och tittar på, då blir jag fly förbenad alltså. Ja, inte bara den gången, utan det har hänt flera gånger. Men man har inte kommit på dem. Man har hittat en hög på gården. Vilda! Tjena. Hejsan. Hej. Välkommen till... Hej. Hej. Elinor. Jonas. Hej. Hej. Så vad är problemet med hundarna här och nu? Det är väl att våra grannar tycker att de lever om. Och sen har det blivit så mycket klagomål så vi egentligen bara backat tillbaka i vår lilla stuga och försökt gjort det så bra vi någonsin tycker att vi kan göra det. Vi försöker underlätta så att ljudet inte är så mycket som... Vi är nästan alltid hemma och vi tränar inte hemifrån gården och... Vi lär hundarna vara tysta, typ så här när det kommer, som ni två kommer som främlingar in på gården, så försöker man lära dem att det är acceptabelt att folk kommer in på gården och man kan stå och prata med varandra. Och sen fortsätter ändå klagomålet ändå, då tycker vi kanske att, vad ska vi göra nu? Alltså, vi försöker och försöker men det blir inte. Och så, vi liksom aldrig, så blir det väl liksom infekterat och mer infekterat eftersom man aldrig pratar med varandra från allra första början. Någonting som man skulle vilja uppnå i förståelse. Nu ligger ju det väldigt långt på skalan när man löser konflikter. Ja. Det är egentligen den sista punkten, att kunna få förstå varandra. Hundarna, vi har klagat på dem i flera år. Det har inte hänt ett jävla nå. Och det tycker jag är för jävligt. Och kommunen säger ingenting. Utan vi har skriftväxlat mot kommunen i massor av gånger. Och så mot länsstyrelsen också. Och vi vill ha bort hundarna helt. Max en hund per familj. För vi hade själv en stor pudel och det var inga problem. Man ska inte ställa sig blind på hundantalet, upplever inte jag. Utan jag tycker att om vi har 25-30 hundar här på vår gård, för det syftet vi behöver för att kunna få till ett fungerande hundspann för Kristina med några reservhundar och så några unghundar på tillväxt och några pensionärer, så är det inte så att 26 hundar lever mer eller 25 hundar lever mer än 500. Det är inte det som är själva tricket i den här grejen, tror inte jag. Om du leker med tanken bara i fantasin och tänker dig att hundarna blir tysta. Du, de blir aldrig tysta. Nej, men om vi tänker oss det. Ja, då skulle det vara hur bra som helst. Så är det inga problem? Då skulle det inte vara något problem. Så egentligen handlar det inte om hundarna? Nej. Det handlar om oljudet som hundarna ger ifrån sig? Nej, det handlar om ägarna. Och ägarna också? Okay. Det är ägarnas fel. Okay, att... det är inte hundarnas fel att de lever fan, utan det är ägarna som inte fått tyst på sina jyckar. På en skala 1-10, där 10 är det jobbigaste. 10 är jättejobbigt. Hur jobbigt är det här hundproblemet då? 8, 8,5. Och för dig? Jag kan ju inte säga lika mycket. Jag kan säga 5. Hur jobbigt är det här med grannsämjan och hundar? Jag skulle väl säga 10, för jag tycker att det känns som ett hopplöst fall. Det känns som att vi blir bortkörda härifrån. Okej. Och för dig, Henrik? Ja, kanske inte riktigt 10, men nästintill ganska så nära. För det känns som att man har lagt ner så mycket tid och energi på det här. Har det en så stor del av ditt liv? Ja, både pengar och tid. Bort med hundarna, säger du? Jajamän. Ja. Jag är inne på den linjen hela vägen. Mm. Mm. Sen om det blir olägenheter för dem, det skiter jag fullständigt i. För det är olägenheter för mig att höra dessa jävla djur hela tiden. Kan ni känna spontant att ni skulle vilja hjälpa till att lösa den här konflikten? Ja, det vill man ju självklart. Mm. Henrik? Jo, alltså självklart. För annars så vårt liv... Ja, men det här är ju ett liv. Ja, men alltså, jag är ju på väg att liksom förstöras mer och mer. Liksom tas av mer och mer. Mm. Vi fick ju aldrig chansen att berätta vad vi håller på med för att få förståelse för det vi gör. Det är väldigt viktigt. Det är något jätteviktigt då. Och den andra tror jag att de ska lyssna på oss, att vi får berätta vad vi egentligen håller på med, vad det är vi gör med våra hundar. Och vet du vad? Imorgon får du chans att göra det. Ja, och trevligt. Finns det några rädslor inför morgondagen? Nej.
Nej, för att det blir bara en diskussion. Det är ju, vi får stöta och blöta problemet tills vi kommer till en lösning. Mm. Hur stor tror du chansen är att vi löser det här imorgon då? Kommer vi komma någon vart överhuvudtaget? Nej, jag tror inte det. Jag tror att det kommer att bli en salig smörja. Okej. Okay. Nej, men jag tycker liksom att nu ska vi kunna lösa det här på något jäkla sätt. Sen om det blir att de får ta bort hundarna eller hur det blir, det återstår ju att se. Ja. Okej, okay, tack ska ni ha, men ni tog tid. Tack. Själv. Hej. Tack. Hej då. Hej då. Ja, hej. Medlingsmötet är medlarnas tredje punkt i processen och grannarna har nu gått med på att träffas tillsammans med medlarna imorgon. Jag gillar inte riktigt det att man ska då försöka gå någon gyllene medelväg. Utan jag är fortfarande inne på samma linje. Hundarna ska bort. Sen om det drabbar dem, det skiter jag i. Det var väl ganska klassiska saker de sa, va? Lyssna, förstå varandra. Du vet ju vart jag står. Sen hoppas jag ju att våra förhållanden inte ska braka ihop för det. Nej, det tror jag. För jag, du vet att jag älskar djur. Ja. Men de kanske kan komma på något smart som inte vi har kommit på. Nej, men grejen är väl det som vi sa, att man är bättre om man hade kunnat tagit det direkt med oss istället för med kommunen. Så. Kanske man hade kunnat löst det redan för 4 år sedan. Hur kändes det här tyckte du då? Jag tänker det här är väldigt intressant. Det kan vara lätt att tro att det här kommer att gå som en dans imorgon. Så vi får inte vara övermodiga tror jag. Nej, det får vi inte vara, det är riktigt. Tänkte du på det också att de andra paret då, att han säger att hans liv är förstört. Mm. Och det säger Henrik också, att mitt liv är förstört. Man talar på munnen som har en gemensam nämnare i att verkligen komma till rätta med det här. Va? Det ska vi ta upp imorgon då. Jag tror det båda gott för imorgon. Ja, och medan midnattssolen lyser över Laxforsen hörs hundskall från Henriks och Kristinas hundgård. Och Börje går ut med en videokamera och dokumenterar för att kunna visa på medlingsmötet imorgon. Idag ska medlingsmötet äga rum, det som kanske kan leda till att striden mellan hundägarna och deras grannar i Laxforsen tar slut. Alltså de har ju redan bestämt sig. Känns det som. Nej, hur får du det? Det kan ju säkert vara på kort sikt som är det vettiga i det. Kommer Börja att ge upp sitt krav på att alla hundar ska försvinna från Laxforsen? Ja, undrar hur det kommer att gå det här nu. Nej, jag hoppas det går väg. Att vi kommer överens. Vi har liksom fått lite mera kött på benen sen igår. Det har vi. Och där kommer jag definitivt att ta upp att vi vill inte ha kvar hunden. Så enkelt är det bara. Ja. Det som Börje säger skulle innebära att inte bara Henrik utan även Kristina måste sluta tävla med hundspann. Båda de här som vi ska träffa är lite grann utpräglade känslomänniskor. Mm. Och det kan ju naturligtvis bli så här också då. Mm. Men jag tror samtidigt det verkar finnas en väldigt stark känsla för att hitta någonting känns det som. Det är viktigt att de stridande grannarna får träffas på neutral mark. Därför hålls medlingsmötet i färjekararnas gamla stuga vid Torneälv, som numera är bygdegård för byborna i Laxforsen. Hjärtligt välkomna hit. Och både jag och Elinor är väldigt glada att ni har visat som personlig mognad att komma hit och våga ta i den här konflikten som har varit väldigt jobbig för alla parter. Så att vi börjar med att en av er, antingen ni eller ni, får börja berätta vad som har hänt. Ja, om vi ska börja från gårdagen så. På kvällen, 9:30 ungefär, då var det ett jäkla liv. Och jag tänkte, jag hade lånat en videokamera, att jag skulle ut och filma var det kommer ifrån det här livet. Hos dig, då var det ett jäkla liv. Det var en massa hundar som for och skällde och hoppade mot varann. Och liksom ägga upp varann verkar det som. Och jag tänkte, ja, det är tydligen, nu när de inte är här, då är det ett jäkla hallå. Så att jag var faktiskt väldigt, väldigt besviken igår eftermiddag. Ska vi försöka titta lite grann på, vad är det här det får för konsekvenser och vad känner ni in i huset? Så att säga? Jag tyckte jag blev störd av det. Jag blev förbannad. Helt enkelt, ilsken som satan. Jag tycker liksom att, går det inte att få tyst på hundarna på något sätt så då håller jag på det jag har sagt tidigare. De ska bort. Det är bara så. Vad händer mellan er då i huset?
när han blir arg. Vad händer då? Ja, hörru du, för det första så... Blir det familjeterapi? Men det påverkar ju, va? Ja då, jag har fått höra både 1, 2, 50, 11 gånger när han blir flyförbannad. Och då svarar jag tillbaka med hull och hår. Och då blir jag förbannad. Och ofta slutar det så att jag sticker ut. Jag åker hemifrån. Du nämnde lite grann igår för mig då att det känns lite grann som ditt liv har blivit förstört. Ja, i och med att jag inte får sova ordentligt. Konstant varenda natt. Vad tänker ni, jag vet nu sitter där, vad tänker ni när jag fått höra det här som Börje och Elisabeth berättar? Hade ni någon aning om att det var på det viset? Ja, så den enda kommunikationen som man har vetat ifrån de här två och de andra klagande grannarna är ju där de har ringt till kommunen och sagt. Mm. Men när ni hör det här nu då, vad känner ni då lite grann? Att det ändå är ett stort problem för era grannar? Ja, jag tycker det är jättetråkigt. De upplever det så. Mm. Och vi försöker göra jättemycket för att inte grannar ska må dåligt. Mm. Så allt det här, hur har det påverkat dig? Alltså hur mår du egentligen? Bra fråga. Alltså det... På olika sätt har det påverkat. Dels så... Vi kan sluta tävla i höstas. Det var ju det du berättade igår också. För att vi tyckte att det var lättare att minska på hundantalet. Det här är jobbigt. Och det är jobbigt. Och det är okej att det är jobbigt. Och det är okej att man blir både ledsen och arg och upprörd. Det är okej. Självklart är det okej. Och det kommer att gå över. Så vad betyder dina hundar för dig? Ja, alltså, i stort sett är det mesta. Det är det enda vi gör, förutom att jobba. Och jag trodde att det här var över, men... Men det är det inte ännu. Det kanske är början på något nytt. Känslorna svallar på mötet och vi bestämmer oss för att ta en paus så att deltagarna kan lugna ner sig. Henriks starka reaktion beror på att han känt sig tvingad att avstå från sitt största intresse, att köra hundsläde. Efter alla klagomål från grannarna på hundar som stör sålde ju Henrik och Kristina 10 av sina hundar förra hösten och Henrik slutade tävla. Men Henriks tårar väckte också hundmotståndaren Börjes känslor. Ja, det blir jobbigt. Den är det, ja. Tufft eller svårt, eller man blir påminner i alla fall om alltså hur lätt någon, jag anser hur lätt någon eller några kan förstöra någons livsverk eller viljan att skapa ett bra liv, så kanske kan jag känna. Vad vi har gjort nu är ju faktiskt att vi har pratat om det som har varit. Uh-huh. Och vi har fått se hur verkligt berörda de alla är av det. Det här är någonting som berör. Det här är någonting som är nära deras hjärta. Uh-huh. Och de vill också lösa det. Mm. För det har de visat. Mm. De kan både ge och ta. Så att nu är vi på sätt och vis också färdiga. Fast naturligtvis tycker nog inte de det. Med det som har varit. Uh-huh. Så att vi inte gräver ner oss. Vi behöver nu flytta fokus mot framtiden. Och vi har vissa konkreta problem som vi kan diskutera. Vet du vad jag skulle göra? Mm. Jag skulle vilja gå in lite mer känslomässigt på dem nu och rycka och dra lite i de här trådarna för att få ner dem ännu mer känslomässigt så vi kan få dem mer medgörliga, så att säga. Okej. Okay. Jag tror inte det behövs. Du tror inte det? Nej, jag tror inte det behövs. För jag tror bara att de är där. Ja, hur har det gått här då? Jag tycker att det har inte blivit någon förbättring överhuvudtaget. Du fick mitt telefonnummer förra gången. Ja. Du fick min mailadress förra gången. Ja. Har du hört av dig någon gång? Nej. Hur går vi vidare då? Jag vet inte. Om ena parten vill och den andra inte så går det väl inte.
Elisabeth har ett litet hopp om att mötet inför medlarna kan innebära att det blir tystare i Laxforsen. Medan Henrik och Kristina hoppas att deras grannar ska bli tolerantare. Mötet väckte ju starka känslor hos Henrik och Börje. Och frågan är om det kan bli en öppning för att de ska förstå varandra bättre. Ja, då har vi gått igenom de första stegen här. Första steget var att vi fick höra lite grann vad ni har upplevt. Och ni är ju båda parter med här och har möjlighet att se till att hitta en konstruktiv lösning då. En lösning som jag känner kan vara att acceptans på att vi får göra vissa saker på dagtid. Och så kämpar vi som bara den att de ska vara tvärtysta på nattetid. Då har vi kommit något steg. Hur låter det för dig, Börje? Nej, jag tycker det låter rätt tankar i och för sig. Men sen är det ju liksom, om du nu sköter dina hundar på ett exemplariskt sätt. Ja, det är våra hundar, det kan vi säga till första början. Du säger precis som att det är jag. Att det är du, Henrik. Alltså det är våra hundar, det är vårt liv. Det är inte, det är inte bara mina hundar. Nej, så att, men att i och med att jag tycker om att rikta mig till en kar. Jaha. Jag ska vara ärlig, det är en kar jag vill rikta mig till. För jag tycker liksom, jag tycker jag får bättre respons om jag säger direkt till dig vad jag tycker och tänker. Fan, då skulle du ha kommit för 5 år sedan, kunde du ha rätt ute då? Ja, egentligen. Ja, precis. Så det är någonting vi behöver prata om innan vi går härifrån, hur ni sedan ska ha kontakt. Det är en av de ingredienserna. Ja, men nu har jag rätt känna de här också. Ja. Och sen i modern tid så finns det telefoner, va? Ja, precis. Men vad är det som hindrar att ni träffas personligen? Då ni sitter ju här nu. Ska ni börja slåss när vi försvinner då, eller? Känns det så? Jag hoppas att det inte händer. Nej. Undrar ni över någonting, är ni hjärtligt välkomna? Så skulle man ta vara på det och se om man kan göra någonting mer av det. Ja, som en liten, ska vi säga, familjedag. Ja, familjedag. Berätta mer. Ja, så folk får komma och titta och få en förståelse vad vi håller på med. Den hjälpen jag skulle vilja ha är väl att Elisabeth börjar ta med sig alla sina grannar som de vet om klagar. På mötet kom grannarna överens om att Henrik och Kristina skulle se till att deras hundar var tysta på natten, att de båda grannfamiljerna skulle hålla kontakt och att Börje och Elisabeth skulle höra av sig om hundarna störde, samt att man gemensamt skulle ordna ett öppet hus i Henriks och Kristinas hundgård. Mötet avslutas med att Börje och Elisabeth för första gången går in i hundgården. Så hur tror ni kommer det gå nu då? Ja, det återstår att se. Jag vågar inte säga att det kommer att gå kanonbra. Nej. Henrik, jag tror du att det kommer att gå? Jag hoppas att det kommer att gå bra. Mm. För jag tror att med lite förståelse för varandra och vad vi håller på med och att vi verkligen försöker göra vissa saker för att alla ska ha det bra så tror jag att det kommer att gå bra. Mm. Medlarnas uppdrag är slutfört och det återstår nu att se om parterna kan leva upp till det som man kom överens om på medlingsmötet. Det var spännande att se dem alla i hundgården. Vi kunde lämna dem ja, där. Att de var tillsammans nu. De var tillsammans. Undrar om de är kvar nu? Fortfarande. Det är de all säkerhet. Ja, hur gick det? Över förväntan, skulle inte du säga det, Jonas? Absolut. Vi, från att ha varit väldigt, väldigt långt ifrån varandra så har vi kommit till en medling. Och i medlingen så blev det en väldigt dramatisk medling med mycket känslor. Och vad du behöver göra nu när du åker tillbaka är att kolla att de håller sin överenskommelse om att ha ett öppet hus. Att bjuda in de som bor runt omkring som de faktiskt kommer överens om. För att öka förståelsen för det. De får träffa hundarna där. Man träffar personerna bakom hundarna också. Och så får barnen träffa hundarna och sådär. Och att de också har hållit kontakten med varandra. För Börje skulle kontakta Henrik om hundarna skällde. För de var oroliga att när Henrik och Kristina inte var där att hundarna skulle börja skälla. Och vad skulle de då göra åt det? Bra, tack ska ni ha. Tack. Det öppna huset i hundgården skulle bli vändpunkten i kriget om hundarna i Laxforsen. Henrik och Kristina satte upp affischer och la lappar i alla brevlådor. 75 bybor bjöds in på kaffe, saft och bullar. Ja. Jag tror att de bryr sig.
Det så jag tar en sån här. En morotskaka. Mm. Ja. De är goda. Men bara två kom. Båda hundägare. Och bara ett barn fick klappa valparna. Börje och Elisabeth som lovat att vara med och arrangera det öppna huset syntes inte till. Det är trist att de inte bemöder sig att komma hit när de ändå har så starka åsikter om oss. Kan de i alla fall komma hit och få en uppfattning om vad det är för någonting? Men Börje och Elisabeth gick i alla fall med på att träffa Henrik och Kristina i sin trädgård tillsammans med Robban som kommer för att följa upp den process som våra medlare startade för 2 månader sedan. Men har grannfamiljerna fallit tillbaka i gammalt groll trots att de var ganska överens vid medlingsmötet? Pensionärskuvös, eller på att säga. Hejsan. Hej. Hej. Varsågod och sitt. Tackar. Ja, hur har det gått här då? Ja, jag tycker att det har inte blivit någon förbättring överhuvudtaget. Vad säger ni? Jag tycker det är ytterst tragiskt, för vi har gjort ännu mer än vad vi brukar göra. Ja, men jag har varit runt och filma hundarna lite överallt och det har inte minskat nästan någonting. Och så fort ni inte är hemma, då är det ett jäkla liv på era jyckar. Det är bara så. Se vad det beror på, det vet jag inte. Får jag fråga en sak, Börje? Du fick mitt telefonnummer förra gången. Ja. Du fick min mailadress förra gången. Ja. Har du hört av dig någon gång? Nej, det har jag inte. Det var ju snällt. Ja, det kanske... Jag åker på jobbet ibland, lämnar hundarna ensam 3 timmar varje dag. Sen är de under bevakning resterande tid av dygnet. Och du kan inte acceptera det. Nej, vi är och du orkar inte ens ringa till mig och säga att de lever om. Nej, för jag har inte direkt kollat var jag ska ringa. Och jag har inte brytt mig heller. Det kan jag lugnt säga. Men vänta, får vi bena upp lite? Jag måste se här. Och vi börjar med er. Om jag har förstått det rätt, jag har hört av medlarna här, så skulle ni ordna ett sånt här öppet hus för hundarna för en tid sedan. Och där, efter medlingen här var ni överens om att ni skulle hjälpa till med det där. Men sen gick inte ens ni dit. Varför inte det? Nej, jag ville inte, för att jag gillar inte lukten de har kring sina hundgårdar. Jag är alltså astmatiker. Mm, men då skickade vi ett mejl till er innan och frågade om det var okej med tiden och allting. Ni har inte ens svarat på det. Nej, det har vi nog kanske inte gjort. Men okej, alltså att... Jag vill se att det har hänt, att någonting har hänt. Och det måste det ha gjort, därför att tidigare så hade ni knappt pratat med varandra. Ja, det är det positiva att vi har pratat. Och vi försökte göra ett öppet hus. Och jag hade räknat med att jag hade fått en respons, att någon säger... svara på ett mejl, det datumet passar inte. Du kunde ha kommit till grinden och sagt hej, tyvärr jag kan inte vara inne för det luktar illa. Ja, men det accepterar jag. Jag respekterar det. Jag visste att du inte skulle komma. Men därför räknar med och trott och hoppas... Att du skulle ta dina 47 och gå dit bort i alla fall och så prata med oss och säga hej, jag kan inte vara här för det luktar så illa. Ja, men vad bra, då vet jag det. Ja, i och för sig. Det är lite mitt fel också. Förstår du vilka uppoffringar vi gör? Jo, det förstår jag. Vi har 25 hundar och vi stoppar in 5 stycken inomhus. Vi stoppar in 15 stycken i en box och lämnar 5 ute när vi åker bort längre tid än kanske 3-4 timmar. När vi åker bort på kvällarna längre så skaffar vi hundvakter. För att inte hundarna ska vara ensamma. Du sa att i början, det har inte hänt någonting. Ingenting har blivit bättre överhuvudtaget. Är det sant? Ja, det är sant. Jag tycker det i alla fall. För att det är fortfarande liv från de här hundgårdarna. Det tragiska är att det verkar som att vi som har hundar får inte låta någonting. Vi får inte, alltså det ska vara total nolltolerans, bäcktyst. Dygnets alla 24 timmar, då är man nöjd. För det är det ni säger, hundarna ska bort, alla hundgårdar lever om, vi vill ha 0 hundar i området och så vidare. Det är det ni säger. Jajamän. Tack. Det och det står idé. Jag för. Du är ingen idé, tyvärr. Då det står jag för. Starta inte bilen innan klockan 10 då, eller efter klockan 10 på kvällen. Nej. För då vaknar jag.
Eller skoten. Eller traktorn. Ja. Eller vekapen. Ha inte fest, spela inte musik. Om något ska vara tyst. Ring till Luftfartsverket och skit och be dem starta planet 6.35 på morgonen. För det vaknar jag av. Hör du hur absurt det låter? Ja, egentligen. Hundljud får, vara helt, får inte finnas alls, men allt annat får finnas. Nej, det tycker jag inte heller. Men du säger ju så. Jo, men alltså, vi tycker att det är för mycket hundar som är samlad runt de här kåkarna här i kring. Hur går vi vidare då? Jag vet inte. Om ena parten vill och den andra inte så går det väl inte. Ni har uppenbarligen ansträngt er som fan med att hålla koll på inte bara att stänga in hundar utan också föra bok på allting för att veta vad ni snackar om. Då finns det ju en öppning här till en dialog oberoende av vad myndigheter säger och allting. Oberoende av vad som händer där så måste det ju vara bra att kunna snacka med varann som grannar. Och vad jag menar är att om de nu har ansträngt sig så borde ni kanske ha hållit dialogen igång i alla fall. Oberoende av vad ni håller på med myndigheter och så. Va? Där har jag rätt va? Där har du rätt, jajamän. Och då skulle jag vilja, för att vi måste försöka knyta ihop den här säcken på något sätt. Det är att ni lovar att fortsätta hålla den dialogen. Ja, jag vågar inte lova det. Vad är du rädd för? Ingenting egentligen, men att jag vet inte. Jag tycker inte att jag når fram ändå. Men, kanske till men, de här. Men... Ja, men man måste ju börja någonstans. Men jag når inte fram till de här andra. Nej, men vänta nu. Sådana här saker sker ju ett steg i taget. Man kan inte lösa allting på en kafferast. Nej, det är sant. Och då undrar jag, kan du då lova att fortsätta den här dialogen? Nu sträcker de ut en hand och har gjort så, mejlat och har gett telefonnummer och allting. Kan du lova mig att du börjar utnyttja det? Det kan ju inte kosta så mycket. Det kan ju inte vara farligt. Nej, det är det inte. Jag håller med dig. Jag ska försöka bättra mig i det fallet. Nej, men du kan lova mer än så. Du kan säga att nu gör jag det. Kom igen nu. Ja, jag får väl göra det. Då tycker jag ni slår på det nu. Ja, det gäller dig också. Vi sa väl när vi började det här att vi kanske inte kan få alla att bli bästa kompisar och ständigt umgänge. Men man kan i alla fall få en dialog och nu har vi i alla fall ett löfte här. Och det där jag betraktar det som bindande. När grannar har bråkat länge så är det svårt att få dem att falla i varandras armar. Här i Laxforsen finns det lite hopp, för nu pratar de i alla fall normalt med varandra. Grannbråket i Hulljen utanför Sundsvall har pågått i 5 år. Det här är bara början, det är bara början det här. Det här är ben med en klöv i våran brevlåda. Ska han få hålla på så här i evighet och bara jävlas? Att man mördar mig helt enkelt, för det är ju det man varit på jakt. Ska Sveriges bästa medlare kunna lösa konflikten? Vill du egentligen ha en lösning på den här konflikten? Ja, det vill du ha en medling? Jag önskar inte någon av er att vi ska få uppleva det här.